Välkommen, du. Vad heter du? Joey Ulfshammar. Just det, du sökte för 2 år sedan. Kul att du kommer ihåg det. Mm. Du var riktigt onaturlig, minns jag. Tack. Joey, vad ska vi få höra från dig? Ja, jag tänkte köra ledar Orchen Lurts monolog från Sagan om ringen. Första filmen. Då tar du den tid du behöver och så börjar du när du känner dig redo. Find the halfling. Find that halfling. Fick inte rätt energi in i. Som jag kunde få ta det igen kanske. Kan man låna borsten så man får bra. Du kan ta det. Tack, för jag har den i mig. Den är här. Nu kommer den. Rostövning. Rostövning. Billy. Sex laxar och laxas. Du vill bara åt min kropp. Manshora. Okej.